Peter och Assa har samma perk. Kan jag meddela? Jag tror inte han har sett TV. Ja, men jag ska vara i... Ja, just det. Hej då, jag tog Helen direkt. Helen är direkt. Kan ni ta jätte, tror ni? Den första av er som dör nu spånar på hemmabasen och tar bilen till A. Jag tar en jätteuppe nu. Flygplan. Jag träffar några. Nu kommer jag. Får inte alla lämna. Jag är kvar på C. Ja, jag dödar en på C, men han är ju så kvar där. Han står bland containerna. Ska du byta grupp med Nokia? Vad sa du? Är det någon som har dött den eller? Men då, jag tar av nu då. Ja, vad är tanken? Snacket kille, snacket. Tanken är mot C. Eller har du lamp tanken till CTO? In på C, i huset. Imsa 2. Nu vet inte jag vilken timer som gäller här nu. Jag kollar här, så kan jag ta folk bakom C. Ja. Ska jag gå på tanken eller? Det är vi mot tanken. Ja, jag kör på tanken. Vi dog nog. Kan ni låsa jättet bakom mig? Vart är du? Jag är bakom oss. Ja. Jag ska kolla på C Nokia där. Vi hjälper dig. Det hjälper dig som heter. Jag drar vägen till. Jag är för sent. Nu kan jag ta honom. Gör allt det du, så att du kan spåna på en flagga där framme så, ja. så kör jag fram istället. Anti-saber. Ja. Jag tar A just nu. De skjuter på mig. De är vid flagg. Och C-flagg vid container. Häll upp. Häll upp. TV på väg in. Häll inte mot oss. Ta ett taget. Jag går mot C eller? Ja. Det är massa folk på scenen. Ja, gör det. Ja, gå bak, gå bak. Vi behöver hjälp på C. Ja, jag kommer med tanken med så. Eller hjälper jag på C nu? Är det en bil eller vad fan är det som skjuter på oss? Ja, jag vet inte var kraschar in i en bil vid C. Han har radar. En tank har jag spottat. Nej. Håll i loppet. Ja, jag ser det. En TV på honom. Han är disabled. Nokia. Ja. Jätteuppe. Är du beredd på att hjälpa till att plocka upp tanken där? Ja. Det är på tanken. Det är jättegott mig. Jag går parallellt med dig nu. Ja, han är där. Hur fan kan det? Hjälper ni låsa jättet? Nej, han fick. Hjälp Chris med jättet. Det är nästan bättre att hålla med. Ah, de är ute båda där. Åh, så jävla. Jag har en timer på helgen så. Han är död. Jag tycker ut andra också. Helgen spanar med Ronsas 20 skulder. Du når ju härifrån. Han tank. Jag går på flanken. Ja, det är det. Håll dig här, det här vet jag bra. Som den spanar ska skjuta den. Ja, faller med jag. Är spottad. Ja, jag går på tank. Tank kommer rätt fram. Bara nu går vi på tanken så. Tank disabled. Kom igen nu. Jätte uppe. Nej, de kom långt. Jättespottad. Jag nådde inte heller. Okej, var beredd. TV kommer komma nu snart. TV på väg. Kommer ganska lågt. Lura! Du kan gå lite längre fram och... Imp till vänster. Åh, så jävla nära. Jag håller koll mot... Men du måste kolla på TV. Den kommer nu till vänster. Lite åt höger, lågt. Jag går ut på högerkanten vid... Precis vad jag tänkte också, han kommer, det är en borta på högerkanten, han går mot B just nu. Nej, den går igenom, jag har spottat, där kommer det en till. Harus. TV på väg. Kommer på höger. Kommer jag spanar B, jag spanar B. Nej. Nej, helt får du hjälpa till med tanken, sjukt. Det är så dåligt, TV går rakt igen. De går in, en jag går in på B. Jag har spottat. Hur visste han att jag var just i den luckan? Spåna på C-locken. Ja, jag lever. Ja. Ja, det är jävla tur att han fick allt. De kommer där, två stycken. Jag tror han skulle komma i färger. Lyssna nu. Vi behöver hjälpa på B. Mellan C och B så är en kille uppe i construction building. Och sen är en inne på B mitten. Han sitter bakom en av... små lilla små krullelutt pappersögarna.
Dassa. Jag kommer in på flagg också. Kommer en gubbe här mot mig. Akta. Jag fick han. Tanken på C nu. Kan, kan inte ta den. Ja, de är två stycken där vart jag dog. Ja, jag vågar inte köra fram tack vare... Heli när det skjuter lite på mig också. Jag har tappat C och B. Vi behöver hjälp. Ja, spåna på B. Han står precis där på andra sidan bakom den här byggnaden. Bra, alltså. Chris. Ja, det är lugnt där uppe, det är lugnt där uppe. Nedanför precis, där. Han kommer där, han kommer nu alltså. Han kommer in här nu alltså. Kolla efter TV, nu kommer jag komma här. De är långt bort. De är där alltså, då tar de det. Ja. En till. Ja, ta en. Hur länge har du kvar Nokia? Jag har spelat om två. En till hans alltså. Aj fy fan. Aj shit, han är jätteskadad. Han är kommer runt, lågt. Alltså, han är runt hörnet där. Ja, de är flera. Smällvakt överlev bara. Jag fick in fem. Laga. Ja, de är två på benen. Smällvakt överlev bara. Jag kan ni låsa. Ja. Kom mot mig. Ja, jag fick tanken. Ja, men du måste hjälpa laga mig. Han är död. Snyggt, bra. Du kan lyfta igen. Du var ute efter kills ju. Nej, jag tog ju info nu och sen så... Men då var de två lagade för det var en som stod på andra sidan också. Jag fick en tank bara. Men det var sen att spana, ja det gjorde du fan alltså. Bra. Vi behöver hjälp och be och se om det skulle vara så. Baje. Ja. Åh jävla vad tur den har. Fan vad. Ja. Han tom, flygplan är tom med den och... Shitplan här, kan vi låsa honom? Vi låser på honom. Vi kan få honom. Ja, men precis bakom dig, Chris. Jag träffar nu. Bellvax, jag kom på dig. Snyggt, tack. Jag fick B. Jag är död. Tog en på C här. Jag går fram lite. Kul. Ja, vi måste... Chris, börjar snyggt, bra, du tog han då. Jättelyfter, jag försökte ta honom. Jag måste komma lite längre fram så jag kan nå mig till, för han sparar när som helst. Det är lugnt, Mellan. Hur kör han för att träffa mig på det hållet? Det är rätt flyg. Ja, ser. Ja, det kommer gubbar. Två stycken i flagg på C. TV på var deras sida. Höger och vänster sida. Kommer inte nå. Flagg. Ja, det är just till höger. Från väggen där precis. Laxar de är tre stycken. Nej, TV var hopplös det här var. Kommer långt, jag är inte långt kvar, nu kommer den. Jag fick han till vänster. Så jävla svårt att träffa när man är så här långt. Arius ut till höger. Han är... Ja, Arius är borta. Ja, jag såg det, han publicerade. På flagg, C, in på C-flagg, in på C-flagg. Vi är inne på C. Ja, men jag tänkte så är vi inne i Capture. Hela nere, våran alltså. Jag fick det så jättehögt. Välvax var han. Varför? Ja, jag hann se. Man får han är bakom mig hela tiden. Akta, han rappar på dig inte. Bakom dig. Två stycken där vid min kropp. Precis bakom muren till vänster. Nej, vad jag dog. Nej, men du. Bra inte. Men jag behöver lagning. Han är lågt nu. Ja. Under dig. Jag kommer inte sen. Det är bra. B tar B. 3. Har ni B eller? Nej, vi tappar. Ja, kommer. Hjälpa till lite. Gå ut och laga på en gång. Bra, Chris. Nej, jag är ute. Det är de sitter någonstans. Jag ser dem inte. De måste sitta inne i byggnaden. Chris, kan du hjälpa eller? Ja, han sitter... Kom in, get Chris. Arius är spottad i andra byggnaden nästan. I trappen. Dog du inte sen? Ja, jag dog.
De går in två reppar. Mm. In i Karius. Så att om ni kan ta ut tanken på... Vi kommer nu, Chris. De tar C, går vi mot C. Vi har B nu. Där är ju fisken. Ni har en tank. Vi ser om det är möjligt. Vad gör du? Jag mot tanken. Där fick jag inte ta den. Vart är han på? Där är han. Ja, men vad fan är det här? Tog han så repa tanken och disabla tanken. Jag fick andretet också. Träffa allting. Ja. Jag kommer strax där och hjälper till också med tanken. Han är död. Vart är de? Bara på byggnaden ett par stycken i construction. Och ni kan bomba där. Ser du? Ja, ser det. De hoppar ner två stycken eller där. Fick en. Firefox har kraschat. Det är möjligt. Vi måste ta oss lite närmare nu. Hotellen kommer spana när som helst. Den står där. Fick de grabbarna i construction building mellan B och C. Håll du koll lite bakåt nu? Ja. Hallå. Åh, tank. Sop en tank. Han har ingen TV. Han är död. Bak. Bra härifrån. Tar avstånd nu. Ja, de är här inne. Vi ser han på... Arius är död. Jag såg honom. Ja. Han är död. Bra. Nej, skjut inte på dem. Inte han ser TV:n. Nu vet de att vi är. Nej, så är det precis en meter bort. Ja, han står och tittar på sådana, men han är upptagen med... Ja, upp. Ut och logga. Jag är nere tyvärr. Han skjuter en slurar på. Ja, jag kommer ju också. Helvete. Åh, vad tur att det går igenom. Nej, vad fan. Jag fick tanken. Gå igenom. Funkar det inte längre att rikta kulspotan bakåt om man spånar bakåt? Ser du inte tiden? Jo, den såg jag. Man förde mig för bra. Laga. Första gången försökte jag lura honom. B tar dem. Den inne. Ja, nu gör ni också. Assa, vänster om dig. Ja, jag har två igenom honom. Ja, vänster. Nu kommer han till vårt andra get. Kan ni ta honom? Jag vet inte var han skjuter ifrån. Nej, muren rätt fram, alltså där du skjuter. Åh, oh, förlåt. Förlåt, Assa. Jag har redan tagit han killen. Ja, han får det. Nej, Harjus är på B. Jag kör undan lite. Ja, Harjus står i byggnaden på B. Ja, vi har förlorat Elvax. Ja, jag kommer, det är väl något jävla knas som vanligt. Det går. Nej, men kan vi träffa deras helg som fan. Ja, han är inne i byggnaden där. Vad fan är han? Nej, helig. Inne i byggnaden i... Nej, det var... Lura gärna honom hit. I mitt lik där. Där inne är han. Var det någon som svetsade eller? Ja. Det var både flyget och helig som sköt på oss. Du skämtar med mig, han skjuter mig bakom väggen. Mm. Han är kvar där vid byggnaden, vi ser. Nu kommer de hitta igen. Ja, nu förlorar vi. Jag träffar Helen hela tiden. Ja, jag tror han sköt hitåt. Ja, det gjorde han. Han missade. Nu har skjutit på ett. Nej, man undrar hur fan det gör, alltså. Är du uppe? Ja, jag är uppe. Jag tror det kom en TV. Tank, alltså. Ja, men jag... Jag undrar det nu. Ja, men... Nej, jag hann inte. Åh, nej! Nej! Spring kaninen på högsidan. Jag kommer. Ja. Och tank på väg mot A. Deras hel stora hängare. Jag behöver lagring. Ja, fan! Jag tror nog att de står och vaknar. Nej, det springer den där i mitten. Jag har sprang till vänster och springer mot A. Vi tar B nu. Ja, helikoptern tog du, mig. Får man använda båda tanksen eller? Nej. Ja, men får man ta den andra tanksen när man utskjuter? Nej, det får bara vara en tank på banan och utgången. Ja, men får man ta den andra tanken som redan står och väntar? Ja, det får du. Ja. Deras tank på.
Assa, spana på mig. Ja. Ja, det gick ganska... Ja, vi kom inte ens ur basen nu. Nej, jag hann inte röra mig. Men Sil kommer då... Få bort flyget. Nu samlar vi ihop oss i en samlad attack mot den här... Laga! Ja, det fick det ett jet. Ja, tack. Ja, då kan det vara till då killar, nu måste vi plocka, för annars... Ja, men ta det lugnt. Så... Det kommer det också. Jag fick det andra jetet med. Anken är spottad. Då går vi mot A. Jag tar ta elden. Hjälper Chris. Hoppa ut. Han är där. Till vänster. Nej. Tanken tog med. Ja, nu tar vi ut tanken. Fick den. Ja, den är borta. Han är ute. Ta först den. Peter, har du lust att byta skor? Du kan spela med tanke på honom. Vi kommer ju inte någonstans med... Vi bara dö. Ja, men nu har vi ja, bra. Det kommer flygplan mot det. Han har kramt. Här din. Nej, det är inte sant. Det är inte sant. Ta in det vänster. Fan, vad svävlig. En centimeter. Byt, nu är det bråttom. Byta riktning precis. Imp kommer från vänster, Impse. Jag ligger under med 20 tickets bara, det är inte hela världen alltså. Nej, men vi har inga flagg. Nej, men bara vi. Fick in 5. B tar vi nu i alla fall. Vi kör den nu, han på A är död. Arias. Hallå, vad är det som händer? Jätt. Ja, han försöker locka mig till sin pansy. Ja, han försöker locka också. Gå ner på plattan. En kvar på var. Ja, jag såg honom. Han är inne i byggnaden. Eller kommer lyfta ner som helst. Ja, jag går fram. Du måste laga. Laga. Alltså, hur lång tid har ni kvar innan ni spanar? 2 sekunder. Nej. Det var lugnt. Ja. Kommer jag tro att... Ja, jag tog den. Nej, han spanade den precis. Jag hoppas att den dog nu bara. Bara B-killar. En tank på... Men då, på B, killar. Ja, det är bara inte. Båda gett sig försök. Fan är tanken. Ja, B är körd. B. Assa, akta. Han har bort här. Disabled. Tog den, tanken är bort. En under oss som. Tog han på B en till också. Fy fan, alltså teamen kom, den spanade alltså. Precis. Ja, det är inte så bra. Ja, det är bra. Spanen är var en meter. Jag inte var på samma ställe. Men... Då går vi in och plockar A här, Nocke. Ja. Ja, jag ser inte. Mina tankar, nej. De tar inte B, så de har inga gubbar på B. Smällvakt, spring mot B. Tank. Okej. Jag bombar tanken. Är ingen där, eller? Ja, en inne på C, en inne på C här. Varför? Jag står alltså laga. Snyggt. Det är en här till. Eller... Shit. Jag träffar. B kan vi ta. Ja, det är två. Harry, vi kan åka mot Helvin. Jag är på väg. Harry och han authorized. De är på A. Jag hade inte spåren, den spåren. Jag står och vaktar. Kommer nog spåren när som helst då. Ta lite höj. Ja. Ta lite höj. Har du sett honom? Kommer och sänder dem på A nu. Det är tomt. Jag säger då. Jag kan säga att vi leder med en ticket. Ja, vi leder ju. Nej, fy fan, det är inte sant. Snällvakt, nu går vi att ta positioner. Ja, det är bra. Nej, de tar B, Jag tog här, jag tog honom dock, ja. Bra. Då ligger vi kvar här. Där är han. En till. Jag skjuter så illa, vet du. Jag ser såhär, C är helt tomt. En till där inne. Ja. Då är det inte för dig. Åh ja, eller? Han är där inne. Två stycken Impse. I lilla rummet där. Han krullar in på C just nu. Träffar honom igen. Kommer ut. Igenom. Jättet fick mig. En till Melvakt. Ja, jag kan inte repa det nu. Han är stable. Ja. Anke inne på C. Passa TV bara nu. TV kommer. Akta, gå bakom. Han krullar mot B.
Jag fick han igen, han är disabled. Jajamän. Ja, bra. Ja, det är skrämmande låter. Vi kommer. Jag är disabled så han... Jag kommer nu, Egil. Eller... Ja, jag är död. Han stack upp. Laga. Håll er högt upp i luften så det är svårt för honom. Ja, jag håller också. Han går mot andra. Ja, fuck, han fick det. Jaha, han var, det var fiender som det kom. Det står en tank borta vid B. De är där. Två gubbar på B. Är det för... helt fräscht här eller? Jag vet inte om det är Elvax, det, men jag hoppas det. Sätt i serum, Chris. Elvax, de är två här nu. Okej. Tänken... Är du med? Ja. Nej, lugnt. Det märk, du kollar på, lite ja, bakåt. Ja, jag håller bakåt. Om flaggan bara... Ja. Andra bort, åker bort. Nu kommer han. Titta på träff på han. Men Magnum. Jag har två med här. Jag kommer där, Harrius. Jag kan inte. Ja, skojar eller? Hur är det med Helen? E36C kör han med också. Samma som jag. Oh, där var det att stridsvagn till höger. Ja, jag vet. En liten härmappa. Helen står där nu. Ja. Tror jag. Vänta. Nej, det gör jag inte. Vad fan? Kommer nu. Ja, jag är ute. Men hur fan kan du inte... Så kvar det, vad kvar det? Han gick ut. De är alltså två som lagar honom hela tiden. Skjuta på dem. Japp, två. Locka, innan du spånar upp nu, eller... Jaha. Du kan ju spåna på mig och så byter du över till AT på en gång. Ja, fan, han har lagt ut miner också. Ja, AT vad? Ja. Ja, men spåna in då. Och så plockar du fram mat det. Spana sin drum. De är på B massor med folk. Ja, kul. Tanken tog honom. Är ni uppe i luften eller? Helen skjuter på oss. Ja, jag vill ju... Helikoptern är det. Försöka tanken komma mot dig nu. Men... Ja... Det han visste exakt vart jag var fast jag inte hade skjutit eller någonting. Samma här. Ja, man... Gun. Laga. Han ingen bil. Försöka ta sig då. Ja, blås på C med bilen om vi har... Ja, bilen fanns inte här. Nej, för jag körde på en mina. Jag ser honom inte. Han är vid stranden på B. Ja, jag kommer med bilen nu, men jag är lite... Tank på B. Ja, de flankar runt. Nej, det var flyget. Ja, jag blir knappt från någon uppe på berget. En gubbe där uppe mot A. Gubba på A. Ta A nu. Det är spånat. TV kommer nu. TV kommer. Ta honom för att switcha den. Aj. Bra, jag är här nu. Ja, flygplanet tog mig. Jag försökte springa uppe på kanten. Ja, det är något. Jag vet inte, jag kollar efter till. Ja, tappan är uppe. Den kommer komma nu. Den kommer nu. Elvax, så kan ni... Tror de här uppe. Elvax, ta det lugnt. Ja, det... Nokia, hjälp infgruppen där. Ja. Den kommer komma samtidigt som nu. På C. Den kommer nu. På D-flaggan. Jag fick er in. C. Hur kan tanken åka så jäkla snabbt? Men det kommer nog säga till C. Du kommer. Ah, det står en stridsvagn där. TV mot tank. Ja, Melvax ligger kvar. Det är ju helt fantastiskt. Vi säger mot tank. Hjälper du Chris? Åh, helskott. Vi blir super att hjälpa Chris. Har vi B nu eller? Håll span eller? Jag blir stingad, jag kommer gå ner. Håll span. Du måste hjälpa Chris. Åh, kom igen. Bli blå. Håll span. Alltså du måste lägga dig i kapsulen, jag tror det var. Håll bara spanen. Jag ligger i kapsulen. Gör det? Jag träffar. Det kommer en gubbe precis till vänster om oss nu. Ja, vi ligger på nu. Han kommer titta ut nu. Det är så sjukt, han kommer mot oss.
Håll en span. En till. Två. Snyggt, där blev jag snart upp igen. Aj, granaten. Kom igen, medkit ligger. Nej, han kommer bakom, han kommer bakom, Harrys kommer bakom. Jag tar han nu. Harrys är död. B, kom igen. Ingen får spana in. Nej. De är två gubbar, Melvax. Ja, fan, jag är utan kapsulen också. Hågan där på B. Var nästa också. Springer ut. Harrys. Jag sög ju. Hur många är vi i liv? Jätteuppe. Försökte överleva så länge som möjligt. Så då jag går ju till träffen. Ja, det händer inget. Fan vad då. Och så händer ingenting när man träffar jätten. Det är liksom häll upp också. Har du bara köra. Träffar. Kolla, de tappar ticket. Ja. Jag håller koll på helgen, men det kommer komma en TV bakom oss. Vad beskriver de GG? Dela två runder på denna banan också. Eller? Ja, men de vet ju att de har vunnit. Se till om de kommer då. Lassa in. Hur vet de det? Hur vet om det? Vi ska fan ta det här. Jag kan inte spåna på någon nu. Var du? Nej. Och nu dog någon. B, jag tog en kvar. Akta, nu kom en tank. Ja. De är kvar. Kåka på B. En kvar på B nu. Jag vet var han är, men... Till vänster om B. Eller på construction borde han vara. Ja, vi har B igen. Vi har B. Vi tog fan 30 ticket. Nej. Ja. Nej. Ja, det här tar ni. Kom igen nu. Så kunde man göra i BF2. Ja, jag vet. Blöda ut dem.